Vi tränar grammatik. Vi skriver och rättar meningar tillsammans. Vad gjorde du i helgen? Vad gjorde du i helgen? I helgen handlade jag mycket saker. Är den här rätt eller fel? Det finns lite att rätta. Den här meningen är rätt med ordföljden, tid och sen verb i preteritum. Jag ska inte ha stor bokstav, den ska vara liten. Och när man pratar om saker så brukar man säga många, inte mycket. Men det är inte helt fel att använda mycket. Man använder många när man kan räkna, countable. Men om det är något som man inte kan räkna, som vatten till exempel, då använder man mycket. Så, saker ska vara litet s, inte stort. Och det heter saker, inte sakar som det står här. Saker. Så, den rätta meningen. I helgen handlade jag många saker. Vad gjorde du i helgen? På fridagen gick jag med min bror till Stockholm och firade på Halloween. Okej, vi rättar tillsammans. Man säger i fredags och när man åker från Eskilstuna till Stockholm så går man inte utan man åkte. I fredags åkte jag med min bror till Stockholm. Stockholm stavas med CK, ett CK. Och firade Halloween. Där ska man inte ha en preposition framför Halloween. Jag tror att Halloween som är ett engelskt ord kanske har två e. Men man firar födelsedagen. Man firar bröllop. Man firar ett jobb. Men man säger inte på före, bort med prepositionen. Så, i fredags åkte jag med min bror till Stockholm och firade Halloween. Vad gjorde du i helgen? På helgen jag gick till min kompis i Stockholm. Där har vi också en del att rätta. Vi tittar tillsammans. Och så här så säger vi i helgen. I helgen kan vara förra helgen och nästa helg. Man använder samma uttryck. I helgen åkte jag. Här har vi tiden först. Då måste verbet komma efter och sen subjekt. Och vi har liten bokstav i T. I helgen åkte jag till min kompis i Stockholm. Här ska vi ha stort S i Stockholm, inte litet. Och det ska vara litet T, inte stort T. Så, det blir så här. I helgen åkte jag till min kompis i Stockholm. På helgen köpade jag mat och åkte jag till Stockholm till min kompis. Vi rättar tillsammans. Vi säger också här. I helgen
köpte. Köper i presens och köpte i preteritum. I helgen köpte jag mat och jag åkte. Här är det en ny sats, en huvudsats och binder huvudsatser och sätter ihop huvudsats. Och då blir det subjekt före verb. För det är ingen tid innan, utan binde ordet, konjunktionen och. Då kommer subjekt före verb som vanligt. Och sen har vi Stockholm, inte Stockholm. Stockholm. Så, den här meningen blir så här. I helgen köpte jag mat och jag åkte till Stockholm till min kompis. Vad gjorde du i helgen? Jag stannade hemma. Vi tittar på den och det är ju en väldigt kort mening. Men också en kort mening ska ha en punkt. Jag stannade hemma, punkt. Annars är den rätt. Vi tittar på nästa. I söndags åkte jag till Västerås. Därefter köpte jag kläder. Ja, vi tittar tillsammans på rättningen. I söndags åkte jag, liten bokstav i jag, inte stor mitt i meningen. Till Västerås, där är det bra om man har ett kommatecken. Ett kommatecken. Därefter, inte dar after, utan ä och e. Därefter köpte jag kläder. Och här kan K också vara lite bättre. Så att man ser att det är ett litet K. Nästa mening. I lördag gick jag med min familj till centrum och vi köpte kläder. Det är två prickar där som är svåra att se. Och punkten är i luften. Men vi tittar tillsammans. I lördags, säger man, gick jag med min familj till centrum, litet c. Och litet c, vi köpte kläder, punkt. Två prickar. Det är viktigt att inte skriva stora bokstäver mitt i en mening. Men annars var det rätt med tiden först, verb, subjekt. Vi tittar på nästa mening. I helgen träffade jag mina kompisar. Och där har de rättat lite innan den här rättningen. Det är bra att rätta varandra. Men vi tittar tillsammans. I helgen träffade. Det ska vara två F. Två F. Jag vet inte om man ser att det är två, men två F. I helgen träffade jag mina kompisar. Nu är den rätt. Tiden först, verb och subjekt. Vi fortsätter. På helgen jag lagade mycket mat. Här finns en del fel som vi ska rätta till tillsammans. Nu vet vi att vi säger i helgen, inte helgen. I
jagade jag. Vi måste ha ett verb efter tiden. I helgen lagade jag. Inte jag lagade. Det blir fel ordföljd. I helgen lagade jag mycket mat. Mycket har C, K och T i slutet. När vi pratar så hör vi inte T. För vi säger mycket. Precis som man läser här. Mycket. Men CK, då blir det mycket. Mycket. Och mat stavas med A, inte Ä. A. I helgen lagade jag mycket mat. Vi tittar på nästa mening. I söndags åkte jag med min familj till Tuna Park. Ja, är det något fel i den meningen? Lite granna. Vi tittar tillsammans. I söndags, det är rätt, men söndag har litet s, inte stort. Veckodagar skriver man med små bokstäver. I söndags åkte jag med min familj till Tuna Park. Tuna Park, som är ett shoppingcenter i Eskilstuna, är faktiskt två ord. Men det är inte så lätt att veta. Men Tuna Park, stort T, stort P. Annars rätt, tiden först, verb, subjekt. Min familj. Det är bra. En familj. Min familj. Två familjer. Mina familjer. Vi tittar på nästa mening. Det är fortfarande, vad gjorde du i helgen? Här berättar en person om lördagen. I lördags åkte vi till våra kompisar, pratade och åt mat. Är det något fel i den här meningen? Vi tittar tillsammans. Nej, det var egentligen inget fel. Men om man ska vara riktigt noga så kanske det där pet inte ser jättelitet ut. Man kan fixa pet lite granna till ett p som går under de andra bokstäverna. I lördags åkte vi till våra kompisar. Våra, eftersom det är plural. Och det är vi, då är det våra. Pratade och åt mat. Här kan man ha vi igen. I lördags åkte vi till våra kompisar. Vi pratade och åt mat. Men eftersom det inte är en ny sats utan bara verb som vi adderar, pratade, åt, åkte, så är det okej att skriva så här. I lördags åkte vi till våra kompisar, pratade och åt mat. Och sista meningen blir en lång mening. En modig tjej som har skrivit. I lördags jag var städade hemma och efter lunchen åkte till Leos och i söndags som valing vi åkte till kyrkan och bibliotek. Det här är en informativ mening. Mycket information, men när man skriver mycket information så är det också lättare att det blir fel. Det är en del fel, men det är en bra mening. Men vi tittar tillsammans. Vi tittar här i lördags. Tiden är rätt. Men efter tiden så måste det komma verb, inte subjekt. Subjekt, K,
kommer efter verb. Och det här verbet var, som är preteritum av är, står aldrig tillsammans med ett annat verb. Så bort med var, bort, bort, bort. I lördags städade jag. I lördags städade jag hemma. Hemma, två m. Inte bara ett, utan två m. I lördags städade jag hemma och efter lunchen åkte. Vem åkte? Här måste vi ha ett subjekt, för vi binder och med en huvudsats och vi skriver tiden först. Efter lunchen är tid, sen verb och då måste vi ha ett subjekt. Och efter lunchen åkte vi till Leos, Leos lekland. Och i söndags, som vanligt, här måste vi också, här är tiden först, vi har och som binder huvudsatser. Och det måste komma ett verb och subjekt efter tiden, i söndags. I söndags åkte vi som vanligt. Det betyder vi gör alltid så, som vanligt. Men det heter vanligt, vanligt stavas. Men man säger vanligt, inte valing. Och i söndags åkte vi som vanligt till kyrkan och biblioteket. Så subjekt och verb kommer här, inte här borta. Efter tiden kommer subjekt och verb. Och biblioteket stavas så här, biblioteket, inte bibliotek. Det ska vara också bestämd form, för vi vet biblioteket. Annars måste man skriva ett bibliotek. Men här är bara bibliotek och då är det bestämd form. Så hela meningen blir: i lördags städade jag hemma och efter lunchen åkte vi till Leos. Och i söndags åkte vi som vanligt till kyrkan och biblioteket. Där ni var det många meningar som var en del fel att rätta. Men det är när man gör fel som man lär sig. Glöm inte det. Tack för idag. Hej då.